Hejsan gott folk, idag har vi torsdagen den 28 i fjärde. Och jag vill ta upp det här om NATO-frågan. Vi ska ha en folkomröstning om NATO-frågan, den är så viktig. Och jag hörde faktiskt vänsterpartiledaren, de vill inte vara med i NATO i vänstern. Och det högaktar jag dem för. Men jag är inte någon vänsterpartist och kommer aldrig bli det heller. Det vill jag påpeka med det skarpaste. Men jag tycker verkligen att vi, så precis som dem, att vi ska inte vara med i NATO. Vi har varit i alliansfritt land i 250 år. Och vi har stått på den fredliga sidan. Vi vill inte var inblandad i något krig. Man ska skydda sitt land och folk. Det är en sak som är säker. Men inget NATO-medlemskap. Och det ska vara en folkomröstning om det. För att det, annars har vi ingen demokrati. Och jag hoppas verkligen att det finns andra partier också som tycker likadant. Och jag tycker det var väldigt, väldigt, väldigt dåligt utav Jimmy Åkesson som SD som vände kappan efter vinden och inte som nu vill vara med i NATO. En sån organisation som jag inte alls gillar överhuvudtaget. Och likadant var det ju med Magdalena, diktatoren Andersson, socialdemokrat. Ja, de har ju gjort så hela tiden, socialdemokraten. Alltid har de vänt kappan efter vinden. Det var likadant när vi skulle gå med i EU. Det är ju en helt annan fråga. Likadant då. Så när de kom underfund med hur många miljontals kronor de skulle kunna tjäna och sitta där i EU, då vad passade minsann? Det är bara pengar som styr. Socialdemokraterna är penningagalen och maktgalna, inget annat. De struntar fullständigt i dig och mig och många, alla. De struntar i folket och landet. Det har ni väl sett och hört nu. Räcker inte det som hände i påskas? Och nu vill de till och med förbjuda. Alltså nu har de till och med poliserna gått ut och förbjudit yttrandefriheten. Kan man inte säga det? Den frågan ställer jag mig. Och yttrandefriheten, den ska inte gälla längre tydligen. Och nu undrar väl vad har det här med NATO att göra? Jo, i förlängningen så har det med NATO och EU också för den delen att göra. Först och främst EU. Där har vi ingen yttrandefrihet längre och det värre kommer att bli. Det är bara till att lyssna på videos som Håkan Bergmark har läst upp och hur det kommer att bli med yttrandefriheten och även Christer på Svexit TV och många andra, SA70 också, kanske för den delen. Det är många här nu som begriper att vi inte kommer att ha någon yttrandefrihet i det här diktatoriska EU. Så är det inte ett diktatoriskt provisorium? Är det inte så? Men för att återgå till frågan om NATO så vill jag med all bestämdhet att det ska vara en folkomröstning om detta. Där annars har vi ingen demokrati, det vill jag stryka under med det bestämdaste. Så är det bara. Och detta om NATO-frågan.
Så jag, tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis. Och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Tjingeling. Hej då.